Helena Wangefelt Ström, du är spårledare här på vårmötet. Vad händer i ditt spår? Jo, mitt spår handlar ju om hur man berättar om och med en plats. Och det tycker jag är jättespännande. För att det övergripande temat för konferensen är ju att skapa berättelser. Och en plats är ju en viktig sak att berätta om, både på ett positivt sätt och ett negativt sätt. Och att berätta med. Man kommunicerar mycket med en plats. Ja. Så vi har haft väldigt intressanta diskussioner hittills. Det har handlat om digitala visualiseringar av saker och ting. Det har handlat om hur man kan få folk att föreställa sig, levandegöra saker, till exempel på ett museum. Det har också handlat om samtidskonsten och hur man kan som samtidskonst och som offentlig förvaltning och så levandegöra det offentliga rummet och ha en medborgardialog kring det. Och det, ja, det har varit mycket spännande. Och nu senast pratade vi om kyrkan, det kyrkliga kulturarvet. Mm. Vad som händer när det kyrkliga blir kulturarv och om det kan bli kyrkligt eller så att säga sakralt igen efter att ha varit musealt ett tag. Så det har varit många intressanta röster som har hörts, tycker jag, under dem. Ja, jag vet att du också pendlar eller bor i Rom. Ja. Hur kan du jämföra någonting i kulturen eller i platserna som är slående? Ja, det tycker jag. Alltså Rom är ju en sån påtaglig plats av berättelser som är så, den har så hög densitet egentligen. Det är som en lasagne eller en torta millefoglie, en sån här tusenbladstårta, där man har, lägger berättelse på berättelse hela tiden av makt, ambitioner, religion och så vidare. Och enskilda levnadsöden. Så i Rom blir det så koncentrerat. Men jag tycker att man ser egentligen samma typ av berättelser här i Sverige, fast det kanske är mer, lite tjockare och färre lager här. Men det är fullt jämförbart egentligen. Ja. Jag tänker också att kulturarv kan väl användas till olika sorters berättelser. Har ni pratat om det också? Den ideologiska biten? Ja, absolut. Och det är egentligen det som intresserar mig mest i min egen forskning som doktorand i museologi. Därför att jag är mest intresserad av agendan bakom skapandet av kulturarv. Vad som händer när man utser ett kulturarv, för vem man gör det, på vems uppdrag man gör det, med vilken berättelse man gör det. Alltså själva agendan när man gör någonting till kulturarv. Och nu faktiskt det sista passet som vi ska börja alldeles strax här, det kommer att handla om hur man berättar om platser som har en jobbig historia. Och det tycker jag egentligen är, det är så lätt att man förknippar kulturarv med någonting som bara är positivt och bara berättar om framgångsrika perioder eller framgångsrika människor eller saker man är stolt över. Men det är ju minst lika viktigt att också berätta om det som man, och hantera det som man inte är så stolt över. Och att fundera över vilka berättelser som skapas kring det. Mörka sidor i en plats förflutna eller saker som har hänt, alltså jobbiga saker, miljöskandaler, vad som helst. Så det finns en ganska tydlig ideologisk och nästan politisk sida, skulle jag vilja säga det här också. Ja. Är det så i Rom också, eller i Italien, att man använder kulturarvet för att försöka påverka framtiden? Alltså det är en väldigt bra fråga, skulle jag säga. Jag uppfattar det som att det här med att forska kring hur kulturarv skapas, det är någonting som man inte har riktigt börjat med i Italien ännu, vilket förvånar mig. Men det är som att man där är så, man är så omgiven av kulturarv överallt, och det är en så stark bild, det är en så stark del av den egna självbilden. Vi är en plats som är kulturarv, allting är kulturarv här. Och därför har man inte riktigt, tror jag, börjat forska kring, jaha, men vem har bestämt att det här ska sparas och det där ska slängas? Vem har bestämt vilka historier det vi ska berätta om den här platsen, den här tiden, de här människorna? Så det är faktiskt en intressant skillnad. Jag skulle påstå att reflektionen kring det är mycket större i lite nyare delar av världen. Alltså Australien, USA, här i Skandinavien, i Sverige, så är det mer aktivt. Ja, vad spännande. Jag släpper dig nu så du får fortsätta. Ja, tack så mycket. Okay. Tack. Tack så mycket. Tack.